Mamma, jag vill ha en hund. Men du tar inte ens hand om din katt. Men jag vill ha en kanin då. Ska du ha en hund eller en kanin? Vad vill du ha för djur? Jag vill ha en hund. Nej, jag vill ha en katt. Men du har ju redan en katt som du inte leker med. Ja, jag vet. Vill du jättegärna ha en hund? Ja. Lovar du att ta hand om den då? Nej. Okej då. Och så glöm inte bort att leka med katten. Du vet hur ledsen katten är för att du inte leker med den. Ja, ja. Mamma, kör inte så fort. Men det är väl inte mitt fel att jag inte har något körkort. Ska du med, Bert? Jag vet, jag stannar här. Mamma, kolla alla djur. Det luktar konstigt. Vad är hunden? Det luktar konstigt. Kom, nu köper den hunden. Ja, bra. Okej. Okay. Ja, hej, nu går vi. Ska, ska jag betala? Ja, samma. Stå där och häng. Mamma, kom, skynda. Allvarligt. Jag kör bilen. Nej! Hunden springer, hunden springer! Men håll i den då! Nej, men jag kan inte! Jag måste gå och leta nu, hej då! Leta rätt på hunden! Ja. Jag måste gå och berätta för mamma. Mamma, stäng av den löjliga musiken! Men det är jättebra, det svänger!